Det är samma siffror som i mars. Det kan man ju förundra sig lite grann över. För det, vi har ju ändå haft en intensiv NATO-debatt. Det verkar inte ha påverkat de moderata siffrorna alls. Vi har haft en ny partiledare för Liberalerna. Det har heller inte påverkat. Så att allting är likadant som det var. Det innebär att en S-ledd regering med stöd av Centern skulle få 51,7%. Moderaterna kvar på 21,5%. Liberalerna på 2,4%. Centern strax över 7%, Kristdemokraterna på 4,9%. Miljöpartiet fortfarande långt under spärren på 2,9%. Vänsterpartiet 8,7%, strax över sitt valresultat men långt under vad de haft tidigare som bäst. Sverigedemokraterna 18,2%. Och här ser vi att ja, det finns ett tydligt nu gap mellan Moderaterna och Sverigedemokraterna. Vi ser också att Sverigedemokraterna de förlorar väljare i lika utsträckning både till Socialdemokraterna och till Moderaterna.